Oop, okay, nothing else. Dude, he's in fucking Narnia! Yeah, I know. What the fuck? Uh-oh. Let's see. He's no spine shield. Or... Okay. No spine shield. Okay. Is he open? Oh. Hey, hey. Oh! What the fuck? No tinkerer! What do you mean? Hey, hey. No tinkerer! Jag går bakom den. Det är bra om han visar sig. Och du, jag får inte se dig nu. Jag får inte se dig nu. Han är ju dum i huvudet! Han är ju dum i huvudet! Nej, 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 nej! The fuck? Coming, friend! Voff! Fan! Såg du? Ja, jag såg. Rawr! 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 Alltså, what? Stackarn. Oj, ugga bugga. Oj, är ni i basement? Robin! What? Han blev av med sin power! Asså! Borde! Kaos! Är du där? Nej. Det är det sjukaste som har hänt! Nej! Oh my god. Precis. Det där var det sjukaste! I trust you'll be able to run that guy for at least this... Did a nice for... Yeah, that was a nice thing. But he saw you earlier, so he will have PTSD. Oh no. Dude, that was the worst palette save ever. But he's nervous because I'm streaming. Every time! Every time! I'm laughing! Give me a break! Oi, oi, oi!
wait one more hit and I'm open. What? What the fuck? Mitt ädon funkar ner. Gotcha, bitch! Ja, hur vågar du hålla vinklar i ett sånt spel? Help me! Help me! Hur vågar jag stå och hålla eller skydda bomben liksom? Nej! Okej! Tear before she gets that save. No, she will get the save. Ah, that sucks. Dead already over. Look at that. Oh my fucking god, that was the worst thing I've seen. Hon var så jävla död där egentligen. Nej, det var inte. Jag kastade här mot en tunna. Du följer inte med om ditt CP. Du följer inte med om ditt jävla CP. Vidare. What? How did not I get hit? I did not anticipate. It's not worth taking this totem. Because it could still be. Jag har gått fel håll. Jag är död. Fitta, det finns ingenting här. Vänta. Vad fan ska han? Fuckar han upp det där? Oh my god, jag såg det. Oh, han hade en perkelurken. Hej Robin! Bima på tre här nu. Här kommer han. 1, 2, 3, nu. Petter, du tar det 3, 1, 2, 3! Ah, fuck, ah, fuck! Nu, oh, yeah. Nu! Nej, ja! Aj! Nej! Baseball. Oh, yeah. Är du med? Pallen! Han är jätteblind. Ah! Robin! Ah, jag behöver window! Ah, Robin! Vad? Ja, det har vi gått nu. Ja, jag drog. Kasta vad du vill. Ja, det kastar. Jag är här och beredd. Och flashlightan. Spring! Jag kastar inte gula på rätten! Varför gjorde du inte det här för? Det är dart. Oj, är du beredd? Nej, vad fan gör du? Okej, det där är greedy. Kom till pappa. Hur är det? Jag är då. Hell yeah. Backa! Spår?
springa. Han lyfter. Ja, okej. Jag tror vi kom lite under skinnet på honom. Nej, ta nu. Vänta. Vad hände? Han hulpade mitt i par, eller? Inte han, det här är Bully City. Ja, det här är Bully City. Ja, jag såg dig. Oh, du får släppa. Oh! Jag kramade på den. Vänta. Crawl the skin. Brom, hej då, bebam. Jag går undan här, min flashlight är död. Jag har ju fått mig. Åh, jag vet inte om jag... Baseballer! Men hallå! Du, har du nu? Hopp! Va? Är det, eller vad är det som händer? Jag har frågat fan till mig. Jag är på pall. Vad ska jag? Ja, han är på pall. Här borta är det. Jag vet inte dock om den är... Åh, jag är på kunden. Det var inte så här. Jag kanske ska ta den hit. Åh, fuck! Den är blockad. Ja, vad är det som händer? Jag drar. Nej! Nej! Snyggt då. Det här är hans första krok. Åh! Nej, det är 50. Nu är det 50. Uh-oh. Nej! Jag har en bäckvall. Hon kanske blockar. Jag har en bäckvall. Hon blockar, hon blockar. Jag kommer av! Kanske. Eller jo, jag kommer av. Jag kommer av. Nej! Ja! Han kommer av PTSD alltså. Jag har fan en bäckvall. Hallå, får han bara sådana pittester? Okay. Jag kommer upp här. Jag drar. Det var stängt där. Oh shit. Han vänder på. Han går tillbaka. Jag har kvar godpelleten också, för jag har kastat av den. Okej, det är bra. Om han har... inte har hamblat. Nej. Han är efter dig. Det var lite för... Nej, han bara... Det är ju som... Han får det där. Han får det där. Han svinner ju som en. Ni vet vart dörren är i alla fall. Nej. Jag kan tyda på ditt skratt att något sjukt hände. Oh shit. Oh nej. Ah. Jag tror aldrig jag tyckt så mycket synd om någon i hela mitt liv. Oh nej. Alltså.
Alltså, va? Åh, ut, lucka! Ut! Okay, ja. Ut! Kom igen, kom igen! Hoppa! Jävlar!